I just found out the other day. There's little people there who like the way I do the boogie woogie. They tune it in on my guitar. They hear them talking when I play. They're hopping and a dancing and a shouting. Tell me how you do it. And they go, tell me how you do it. Tell me how you do that boogie. Tell me how you do. Tell me how you do that boogie. I've got a phantom on the moon. We're getting closer every day. At night when everybody's gone to bed, we have a get together. In every song, and they know all the words by heart. And at the time I start to play, they say, hey, tell me how you do it. And they go, tell me how you do. Tell me how you do that boogie. Start to play boogie on, and then one day you'll hear voices far away. I've got a phantom on the moon. I just found out the other day. At night when everybody's gone to bed, we have a get together. And they go, tell me how you do. Tell me how you do. Tell me how you do that boogie. Tack. Ja, så är det på morgonen. Tack, Klabbe. Va? Låter jag också så här? Nu låter jag så här. Men nu låter jag så här. Som underbart på morgonen. Du får förklara varför det låter så här. Ja, det här är en liten elektronisk mojäng som kallas för harmonizer och som höjer allting lite grann en halv oktav eller så. Oj, oj. Det är ett utslag för ditt tekniska intresse, förmodar jag. Ja. Så ni kanske vet, Klabbe la nästan av sin artistkarriär för några år sedan och blev tekniker åt Abba bland annat. Och det, nu har du gjort en slags comeback kanske med det här.
Ja, jag skriver fortfarande låtar. Det är kul att få sjunga dem ibland. Och speciellt mållåtar. Mållåtar, ja. Ett litet steg för Klabbe. Nej, ett stort steg för Klabbe med ett litet steg för mänskligheten, kan man säga. Vi ska... Ja, jag hörde dig, ett annat knäck som du haft, det är det här med skivspegeln. Ja, lite radio. Och jag tycker det är roligt att höra er diskjockey, era hurtiga, säljande på annonser. Ja. Men nästan undrar, är ni så där i verkligheten? Kan det påverka en? Va, om du, som, du har gjort diskjockeyjobb. Jo då, det har jag gjort. Om du som en miljöskadad diskjockey skulle gå in i en fruktaffär och köpa limpa, ett kilo smör och blomkål till exempel, hur skulle det låta då? Ja, jag kommer in i affären vacklande på 3-4 ben så där säger. Tjenare Hasse, hejsan, det ska bli partaj. Vi måste ha blomkål, blomkål, blomkål i mängder och bullar, nygräddade bakade bullar, en hel limpa. Jag måste ha 1 kilo smör. Ja. Nu ska du också få äran att presentera vår nästa artist. Vi har ett nytt fynd. Denna gång heter hon Lisa, Lita med S, Lisa med S som är Småland. Hon är mycket lovande, hon har till och med lovat att sjunga här ikväll. Och hon ska sjunga någonting som heter Skiljas åt som vänner. Hur säger en... Du menar en riktig diskjockey-vava? Jo, men då måste vi ha lite musik också. Och den kommer här. Och jag säger till er som sitter där hemma att ni tror att ni har hört och sett allt. Ni tror att ni känner till verkligheten. Men ni vet inte att just här i party hos Parnevik, ifrån Smålands djupa skogar, så väntar en överraskning som kommer rakt genom rutan helt redan ni sitter i soffan. En underbar kvinna med en underbar röst. Och hon heter Lisa! Här är vi du och jag så nära och så långt från varann. Se